kan en kyssprotest leda till ett bättre utbildningssystem. Det hoppas i alla fall de chilenska studenter som på torsdagen började tokkyssas utanför regeringsbyggnaden i Santiago. Efter flera veckor av stundtals våldsamma gatudemonstrationer och sammandrabbningar med polisen har studenterna ändrat taktik för att få politikerna och president Sebastián Piñera att införa gratis och förbättrad utbildning. Este tipo de manifestaciones creo que sirven para darse cuenta de una forma no violenta que el pueblo sí está apoyando una causa que es la educación gratis en Chile. Studentprotesterna har gjort att presidentens popularitet sjunkit som en sten. Piñera är nu den mest impopulära presidenten sedan demokratin återinfördes i Chile 1990. Frågan är bara om kyssar kan få mångmiljardären Piñera att mjukna.